Assisterande coach Björn Säterström som efter en ganska så rejäl förlust, har du smält det här nu? Ja, det är klart att det är tufft och ska jag ta mycket för det. Det är klart att det känns tufft nu så här och ganska bittert efteråt, eftersom jag tycker att vi har bra koll på dem egentligen. Vi gör en helt okej första halvlek tycker jag, både bakåt och framåt. Och i andra halvlek så gör vi alldeles för mycket misstag, alldeles för mycket tekniska fel mot ett sånt här lag som vi vet springer otroligt bra och kommer med en otrolig fart och tyngd, så gäller det att minimera de felen. Matchen började ganska bra, det blev 4-0 och sådär, men sen så händer det någonting, ni tappar in ganska enkla mål emellanåt. Ja, men det är ju lite grann där att vi gör de här tekniska felen. Och de felen kan man göra, fast inte så grova som vi gör ändå, tycker jag. Att vi släpper in mittsex när vi inte ser honom till exempel och lite sådana här grejer. Men vi börjar som sagt jättebra och det är klart att vi går för det till 100%. Och det är ju precis så som vi inleder matchen, det är precis så som vi spelar mestadels av första halvlek som vi vill spela. Du snackar mycket om tekniska fel på slutet. Jag hörde någon som sa att det var 14 stycken totalt över matchen. Men i andra halvlek, det springer ju ganska lätt iväg. Ni var ändå upp och tillbaka och nosade på 3 mål. Men sen så tappar ni en streak som blir ganska, ja, den blir ju ödesdiger, såklart förödande för den här matchen. Absolut är det så. Och det är väl lite grann lite bakåt i andra halvlek också. Så i början där så står vi också väldigt bra. Men vi blir lite passiva, så den där sista procenten liksom i aggressiviteten tappar vi lite där och sen i anfallsspelet, som sagt, när vi gör de här enkla misstagen, alltså väldigt enkla misstag där de får den egentligen i nävarna direkt, så är det oerhört tungt, för de är fantastiskt duktiga på kontra, så är det. Då straffar de mer rejält. Du, Olaf och Gudmundsson, hur är det med honom? Och jag gissar att du saknar honom lite grann idag som en härförare. Absolut är det så. Olaf betyder ju väldigt mycket för oss. Vi har mycket enkla mål och är liksom en liten galjonsfigur för oss. Men det är klart vi saknar honom och vi hoppas verkligen att han är frisk och kry till 100% mot Bukarest. Då hoppas vi på det verkligen och lycka till framöver. Tack så mycket. Tackar.